Till langt siden nog senast har jag först ungdomssjånvarp. Nu får jag gradera in i mushållorna. Aloha! Hej Dagur! Välkommen till Mus. Kringvarpet vill här vi sätta mer fokus på karriären inom tonlagheimen och särskilt här klätten. Rei Traver-sendisene en toppsystem. Det var runt i ett land nu, vi har utanlanda och gjort reportager, vi har fyllt förskon tonlagare, det var MTV Awards festival och filmat tonlagare här, gjort samröver. Så nu är det 6 sändningar av Skåne, men hur är det atlandet för ungdomssjånvarp i framtiden? Det är en öliga krövande matböcker och till inte för räfes öliga för, men vi har akkurat gjort en public service-åtmål vid mentomålareie. Och här tillskilla är vi ett eisen skulle göra tillfälle till ung, så det röjnar vi det på så nu. Och så må vi titta på sitt här gånger till sjående eisen dörst och framlägga sådana sändningar. Till landstyrskvinnan i mentamalen Helena Damanesta som är öst och avbildning av att kringvarpen rötter som är public service-skilter. Kringvarpen må levera ungdomsmentan för att kringvarpen kan få fäter och ungdomen som avskåra och lustare så tog detta ett punkt bort i public service-åtmålen som vi har lagt detta ja. I public service-åtmålen nog grejer till det kommer till det? I halte til at vi tar rundt at være nok så grei, ja. Men vi sier ikke akkurat hva slag av sendingen, og heller ikke hvordan negv, altså om det skal være så snakk timer. Som det i det, så kunne man godt yngst at det var mer til ungdommen. Jeg trengte å få en hitje sjånar, og han nekva neten. Jeg er veldig spent på hvordan det vil mottidje at han munker. Til som vi vet, så er det veldig kritisk. Det er ikke et hvor som helst. Det er flermedialt, det er da man vel sappar rundt, og så det er veldig spennende hvordan det vil mottidje. Öll videoer, samrøver og mynter er å finne av heimasiden.